Snälla säg att det finns coins här. Okej, bra. Nej, vi måste göra... Jag, i alla fall jag, vi måste göra till Mars 4 i någon gång. Ja. Det här är ju fan patetiskt. Okej, alltså. Det här är rätt twist. Det här är ju patetiskt dåligt av oss. Bara för att ni är noobs, alltså jag kommer vinna. Jag vet inte hur man gör det här tricket nu. Det var så jag gjorde det. Vilket var du försökte göra? Det där trickprogrammet typ. Jaha. Det är sånt då. Okej, restart igen. Okej, det här är ju jättebra mig. Jag kommer komma ikapp dig. Ja, det kommer du. Typ. Du kommer det. Jag kan inte göra den här stjärnan. Åh nej, jag gick in på en kvart i. Noob. Shit, det går asfort. Jag tror fan han kommer göra det nu. Varför gick jag in på kvart i? Good question. Det var inte så himla begåvat av mig. Nej, det var ju inte det alltså. Okej, nu är jag på stigen. I'm on the stig. Fast jag är så pro att jag kan klara den då. Imagine vad kul det skulle vara om Andra Gaming vann, jag vet. Ja, det är ju det man går för. Tänk om det händer riktigt. Alltså det vore typ sick. Alltså det vore ju liksom det största i YouTube-Sverige som någonsin har hänt. Snälla säg att jag inte är förbi till. Alltså jag vet inte, ni hade behövt typ dö 100 gånger på den här 100 gången så stjärnan. Ja, du har redan gjort det. Jo, men alltså typ 100 gånger till. Jag gick in i 5 över nu. Alltså jag kan ju inte detta spela typ. Varför ska den här bobomben simma varandra om? Jag får nöja mig med det alltså. Jag spelar ändå riktigt asgrunt nu så det gör ingenting. Lugnt. En stjärna till så har jag lika många som tar det. Du har tagit Toaden nu, vad tar du? Ja, det har jag. Okej, bra. Jag har 111 nu. Okej, nu har jag gjort det svåraste spelet. Jag har seriöst inte tagit en enda stjärna i Rainbow Ridden. Jag har tagit 2. TikTok clock, here I come. Alltså Tare, vi kommer komma ikapp Tare, Adrian. Ja, jag tror det. Eller ja, du, i så fall. Nej, jag kommer aldrig klara den här stjärnan. Jag kommer inte heller klara den. Det går inte att klara den här stjärnan. Jag tror inte att det går. Nope. Nej, det är nog sant. Hello, Toad. Alltså, varför? Varför, liksom? Ge mig en freaking stjärna. Tack så mycket, Toad. Jag vet inte hur du kan fejda så hårt på den, tar. Jag vet inte heller, jag har nog aldrig gjort det. Alltså jag vet inte vad det är som händer, jag brukar säga att den här banan är inte så jävla svår. Okay. Alla överdriver hur svår den är, men... Men nu gör du inte det längre. Nej, nu får jag inte säga det längre, för med tanke på jag är nog det mest noob som någonsin har varit på den här banan. Alltså. För Lucas har inte spelat den, så han kan inte vara med. Eller jo, det har han varit i multiplayer. Han har kört det, men alltså han dör, alltså... Kolla här, alltså... Om det räknas att köra spelet när man dör direkt och så låter någon annan carry en sen. Ja, nej, då räknas det. Nej, men... Nej. Men alltså, det är ju typ det som... Nu har jag tillräckligt mycket coins, men... Oh, shit. Men, ja... Wow, this is so hard. Hoppas du ramlar ner och tar. Snälla, dör igen. Snälla. Nej. Jag ber dig. Gör du med det? Mm. Alltså, om jag dör nu, då är det något fel på mig. Då kan inte jag spela Mario 64 längre, alltså. Det är bara, det ser ut som en autoscroll jag ska åka på nu. Okej, jag har en bana kvar i TikTok. Har du tagit andra coins? Ja. Vilken har du kvar? Time jams om det är någonting. Ja. Den är ganska högt upp. Nej, inte speciellt.
Det är den som är näst högst upp. Ja, det är väl det, men det är fortfarande inte högt upp direkt så. Det går ganska fort att komma dit. Alltså bro, jag hatar det här, jag hatar det här. Varför är jag noob? Går det dåligt för dig också, eller? Ja, för jag kan inte komma upp på de här freaking hatred coins-grejerna. Nej, jag har ju kört två av TikTok-klockstjärnor och har jag kört så att det rör sig också samtidigt. Madlab. Banan, det är inte så jättesvårt, men det är bara onödigt. Hatred coins är ganska svårt. Ja, om det röter jag. Den är freaking omöjlig. Nej, det går. Går det verkligen? Jag tog 100 coinstjärna, men jag dog direkt efter, så jag tog den i alla fall. Okej, det är bra, det är bra. Jag tog den i alla fall. Jag slipper jag göra något mer. Ja, ja. Fast han har ändå den här långa banan kvar nu. Det är inte en lång bana. Theo tror på Adrian i detta race och tror på Tari i couple-racet. Mm. Det kan man ju. Ja, men nej, men nu klarar jag den där stjärnan. Du kan ju fortfarande inte tro på Adrian. Då är du bara galen. Nej, men tro på mig, tro på mig. Jag kommer att vinna. Det är ju jag som kommer in i det här racet liksom. Det är ju nästan confirmed. Alltså, de använder typ samma låta hela tiden dock i det här spelet. Jag vet, det gör de. Verkligen. Why, liksom? Jag vet inte. Okej, okay, Gab, säg till hur du klarar 100 coins. Okej. Okay. Rainbow Ride. Vi har ju 8 tittare. Alltså, jag kommer ju inte klara 100 coins i Rainbow Ride, så... Det kommer jag aldrig aldrig. Kör du den just nu? Ja, jag kör den just nu. Hur mycket coins har du? 36. Okej, okay, jag har ganska mycket försprång ändå, även hur jävla dålig jag har varit. Vilken är Stomp on the Thwomp? Det är den högst upp. Mm, det är den. Oh. Ja, det där blir ju V-Star. Det är ju det på bombklipp. Va? Det blir typ på bomb. Jag tror det. Jag höll i den när den typ sprängdes. Ah, gjorde du bobomklipp alltså, grattis. Adrians första bobomklipp. Ja, så det är det. Gled du runt då? Nej, det är inte. Nej, det var inte bobomklipp. Fast jag höll i den och jag gled typ lite innan jag släppte den typ. Så jag gjorde det, jo men det gjorde jag typ, nästan. Whee! Let's go Mario, nu ska vi ta 100 coins. Let's go, let's go. Alltså TikTok-klock är inte ens svår. Jag vet. Rainbow Ride är inte ens svår alltså. Alltså. Inte ens 100 coins. Jag brukar säga det. Jag kommer first try den. Och det har ingen betydelse nu. Jo, alltså jag kommer komma ikapp. Nej, det är kört för dig att komma ikapp nu. Hur? Vadå hur? Det är ganska tydligt. Nej. Vad stjärna har du, Adrian? 107. Oj. Även om det är dåligt att jag får 8 stjärnor för. Men kolla här, alltså. Jag har inte... Alltså, chilla. Ja, vad tänkte du säga? Tänkte du säga att du har tagit svåra stjärnor nu igen, eller? Alltså, jag har ju typ det. Nej, jag har tagit alla stjärnor du har tagit. Jag vet, men... Men inte riktigt. Alltså det kommer att typ vara jämnt mellan mig och Tari ifall jag inte flickar på detta. Ifall jag inte flickar på detta. Ja. Jag har 3 stjärnor kvar i Rainbow Ride nu. Jag har rätt många. Cruiser crossing the rainbow som jag fortfarande inte har gjort. Har du inte gjort den än? Nope. Det är typ första stjärnan eller? Ja, det är första stjärnan. Men den är för lätt, liksom. Ja, too easy, liksom. Okej, 92 coins. Har du 114 stjärnor? Invisible Walls. Trinket. Ja. Ah. Okej. Okay. Alltså, Invisible Walls är nice, man. Ja, ja. Måste jag ändå säga. Japp.
Vänta, man kunde inte gå hit med 80 igen, va? Nej. Det var nära att jag ramlade. Man kunde det, ja. Jaja, det gick. Ja. Okay. I en alternate universe. Nej, det går. Vad just du liksom. Mm. Alltså Taru kommer ändå vinna, han har typ många mer stjärnor och han har gjort en lång stjärna. Så jag har bara fem stjärnor efter Quade Freud sen. Jag håller på med autoscrolling just nu igen. Ja, men jag har inte heller gjort den. Alltså jag har ju, jag har ju fortfarande chans. Nej, du har inte det. Alltså jo. Va, hur ska du ta i kapp? Om jag bara first tryar allting. Nej, du kommer inte hinna det. Du är för långt bak. Nej. Jo, du förstår inte hur långt bak det är. Jag bara fem stjärnor efter Gabbe. Ja, du är fem stjärnor efter, ja. Men du har ju fortfarande den längsta stjärnan i spelet, typ. Ja, men den, om jag first tryar den, va? Och, då är jag nog redan klar av spelet. Nej, okej då. Okej, det kommer inte alls vara jämnt mellan mig och Taro. Dog du? Nej, men jag ser att du har ju 116 stjärnor. Jag vet. Det är bara två mer. Ja, det är asmycket. Du kommer ju få två stjärnor när du klarar 100 gånger. Om du inte gör som jag gjorde. Please Mario. Åh, det där var klumpigt. All right. Time så jag klarar att scrolla. Ja, det har du redan vunnit. Ja, typ. Har du klarat den där extra banan som är som alltså med wingcap? Ja. Båda. Ja, har ni båda gjort det? Ja, nu finns det väl en... Det finns väl fem coins här uppe, alltså. Så tar det bara sju stjärnor för mig. Nej, nu. Det går man i de senare banorna. Hur mycket coins får man av en Big Purple Grape? Fem. Okej, bra. Det är exakt fem jag behöver. Om du dör en gång till... Ah, shit, okej, det var inte. Då fick jag skaka nu, alltså. Skakar du? Du kan få fan att komma ikapp. Om jag missar typ massa Bowser-kast. Ja. Alltså det vore ändå epic. Tycker inte jag. Alltså jag förtjänar inte att vinna här, alltså jag har varit så jävla dålig. Men vadå, gör jag det då? Ja, ni har till och med varit sämre än mig. Alltså ingen av oss är värdiga. Kan inte vi ta bort den där tiden från när jag typ loggade ut? Nej, det var ditt fel att du gjorde det. That was your show, that was your fault. Det var ju det. Ja, jag vet. Det var så himla bullshit. Fel. Ja. Du skulle definitivt inte gjort det, men. Nej. Så en stjärna kvar i Rainbow Ride nu? Ja, alltså jag har ju jättemånga stjärnor kvar. Alltså Rainbow Ride är inte ens svår. Har du några 16 stjärnor nu, Gabbala? Ja. Okej. Okay. Jag har 111. Alltså jag har ändå kommit kapp lite, alltså. Ja, mycket. Det borde du ha gjort, men med tanke på att jag gabbar på en stjärna i typ en halvtimme. Ja, men det spelar ingen roll. Jo. Jag har fortfarande kommit igen. Det är det som spelar då. Ja, på grund av att vi var på en stjärna i en halvtimme. Ja, men... Get good. Okay. Alltså, vi är bättre än dig, så... Lite, ja. Lite. Jag var typ 40 minuter före ett tag. Men... Alltså, om vi skulle köra ett... Alltså, om jag skulle köra klart, jag skulle typ kanske vara... 5 minuter efter. Nej. Nej. 10. 10 minuter efter. Något sånt. Alltså nu vill jag nästan att Adam ska bara köra klart. Jag ser inte på videon, men bara så här direkt efter videon typ. Vi kan köra klart. Jag kan köra klart i streamen och så visar vi inte dig. Ja, exakt. Mm. Det kan vi göra. Eller ja, visa inte på video. Alltså jag kommer inte vinna detta. Det finns inte en chans. Finns inte en chans? Nej. Ja, det gör det. Nej, du kommer ju, alltså jag kommer inte hinna klara 3 stjärnor typ tills, alltså du, och du ska klara Bowser. Kom igen, get good.
Du måste ju vara riktigt nugg för att jag ska vinna detta. Ja, men det, hända. Det kan ju hända. Nej, för du är inte nugg på sista Bowserbanan. Det är den som du typ... Man jag vet, jag den har jag jättemycket practice på, så jag borde inte vara den. Har du practicen på den? Ja, men alltså alla gånger som han kör 16 stång. Jaha, du menar så. Nu ska BLG, kom igen. BLG. Fast det är ju en hack, du kommer inte vinna om du gör det. Man får göra det. Fuskar. Ja, vi fick hacka. Man får göra det, 120 stadsbyggnads, det är inte någon fel på det. Får man? Ja, vi fick hacka. Ja, jo. Jag har redan gjort bombklipp och lakitoskip och sånt här så. Ja. Och du har till och med gjort en glitch, så du borde inte säga något. Jag gör aldrig glitchar alltså. Nej. Jag kommer ju inte gå för den där snabbstraten i alla fall. Går du inte för snabbstraten? Nope! Du ska dra safe strats. Så borde du köra inte en long jump ner för... Jag vet inte vad jag menar. Nej, jag gör nog faktiskt inte det. Du vet, det finns en plattform som åker mellan typ stockar typ. Ja, den ja, när man ska typ triple jumpa eller på, eller? Ja, man eller kanske inte göra den. Ja. Det är den, den brukar jag göra, men nu blir det safe strats. Och då är du feg? Den är inte ens svår, så jag borde egentligen kunna göra den, men... Men jag vill inte förlora. True, det vill man inte. Ja, den tar det, annars är det nog. Ja, annars vinner inte racet. Jo, det är den. Alltså, vi borde typ öva på 120 startar. Alltså börja speedrunna typ. Nej, inte 170 kanske skulle jag kunna göra, men inte 120. Det är för långt med 120. Alltså jag fattar inte hur jag kunde vara så dålig. Inte jag heller, jag förstår inte. Ja, men jag var ju ännu sämre. Fast hur långt har du kvar till du ska spasa nu? Jag har 2 stjärnor kvar. Oh. Exakt, jag har de 2 längsta. Jag hade de 3 längsta kvar typ. Så jag har ändå spelat bra på sistone alltså, tycker jag nog. Det är kul att någon tycker det. Jag har 84 coins just nu. You remember right? Ja. Och det är alltså, first try. Både jag och Gab dog med 90 plus coins så. Jo, men alltså, jag måste seriöst vara big noob nu om jag ska dö. Kom igen, ta det. Sista bossen. Dö på bara så av så mycket. Ja, alltså, jag brukar träffa varandra en kast, men nu kommer jag säkert inte kunna träffa ett andra. Du kommer lätt träffa alla. Du kommer dö och få game over. Med dina... Vänta, har du bara 5 liv? Ja. Det är seriöst, alltså, det är possible att du dör. Nej. Det är möjligt att du får game over. När var senaste gången att jag dog på Bowser? Det var typ i Mario 64 online, men det räknas ju inte. Jo, det räknas. 2 träffar. Ja, den är alltså, det är lite yikes just nu. Varför det? För han kommer freaking vinna. Jag träffar alla Bowser-kast. Ja, grattis. Hoppa ner bara för att göra det mer spännande. Ja, kom igen, är du noob? Nej. Oh shit! Jag dog med 96 coins. Ja, vi alla gjorde det. Fast alltså, det var så himla noob-misstag också alltså. Fan vad gött, jag vann på något sätt. Ja, jag tänker inte köra klart, men... ska du göra det, Gabbe? Ja, men Tarik, kan inte vi typ så här racea sista banan nu? Nej, jag vill se credits. Ja. Ja, men ska vi avsluta videon eller ska vi... Ja, vi kan avsluta videon. Okej, okay, men tack så mycket för att ni kollat då på detta racet. Grattis, Tarik. Ja, grattis. Shit happens, jag borde ju vunnit, men tyvärr så... Ja, visst, ja. Ja, shit happens, men... tack så mycket för att ni kollat i alla fall, och så ses vi i nästa race som är... Breath of the Wild. Oh yeah. Så, ja. Hej då. Hej då.